Mitt namn är Johanna Strömstedt och jag är en del av det konservativa förbundet här på Stockholms universitet. För att kort introducera oss själva är vi ett partipolitiskt obundet förbund som samlar konservativa studenter över hela Sverige i mån om att skapa förutsättningslösa möten där vi diskuterar konservatism och allt kringgående dess ideal över partilinjerna. I rådande pandemi så håller vi oss till digitala tjänster av all form för att fortsätta att bidra till meningsbildning och diskussion. Men i hopp om ljusare tider så hoppas vi på KFSU att snart kunna bjuda in till mängder av olika evenemang i form av pubkvällar, diskussionsmöten och paneldebatter. Tycker du själv att konservatismen i sig är ett intressant ideal? Så tveka inte på att engagera dig eller bli medlem hos oss på KFSU. Och om du har några frågor så går det jättebra att kontakta oss på Facebook eller på vår mail.